Jag heter Kerstin och är lärare på idrottsprogrammet på Idrottsprofilen. Och jag heter Josefin och jag är elev på idrottsprogrammet på Idrottsprofilen. Vårt program är ju Idrottsprofilen. Och det som är speciellt för Idrottsprofilen, det är ju 4 kurser. Och då har ni ju först 2 kurser i idrottsspecialisering. De läser sin egen idrott alltså i 2 kurser. Och de får träna på skoltid och så. Och sen dessutom så har vi en ledarskapskurs. Där man då får lära sig leda sig själv. Och så även leda andra. För vi är ute alltså i grundskolor också. Och är idrottslärare och hjälper funktionshindrade som funktionärer. Och sedan sista kursen är en intressant kurs. Det är alltså idrottsteori. Där man alltså läser ergonomi, friskvård och doping och ätstörningar och så. Vi har 4 olika specifika ämnen för vårt program. Naturligtvis läser vi svenska och naturkunskap och så vidare. Men det är just de här fokuset på idrotten som jag drog mig lite till för att just vilja välja det här programmet. Och att just få lära sig om skador, om ergonomi och som man själv kan ta nytta av i framtiden. Och just med sitt eget idrottande och sin utveckling. Och just det här med att vi lär oss väldigt mycket om hur man ska träna. Så att träningen blir effektiv. Mm. Så ni inte lägger ner en massa tid i onödan och så. Utan ni ska få en optimal, effektiv träning. Och det gäller både kondition och styrka och rörlighetsträning och sånt. Mm. Precis, så att vi får grunden. När vi kommer hit så har vi en del med oss sen vår egen fritid. Mm. Men just här att vi får blanda in det med skolan och få både träning på skoltid och teori underlättar väldigt mycket. Mm. Jag är löpare, så jag kom hit för löpningens skull. Några som orienterar, åker skidor, spelar fotboll. Hockey har vi också, ishockey. Ja, väldigt mycket blandat. Och det är det som är så roligt med det här programmet, att alla har i stort sett samma mål. Alla är intresserade av idrott. Men det är så mycket olika idrotter.